God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Så där, nu så ska vi få och suppa. Så vi ska plocka upp vår suppa idag och sådär, men jag har solat lite nu. Så därför är jag så röd. Oj vad konstigt min hud ser ut. Ja. En hajfin. Oj. Jästanes, vilken pump. Sådär ja, nu var den klar. Och sen så här har vi den här. Wow, den var väldigt fin. Ska du få test nu? Nej, du får få först. Jag vill simma. Jaha. Vibes i den. Punkt. Det funkar. Ska jag ha den på höger? Nej. Det här är ju läskigt. Låten jag bara kan innehåll liksom bluesiga elgitarr jag har hört i mitt liv. Låten att Bear. Varm ö blir tillsammans igen med sitt galna ex. Det blir fan inte bättre och det blir fan inte mer country än så här. Dylan Carpenter. Vill Bella köra? Jag vill inte köra. Nu har vi suppa. Och det var riktigt, riktigt kul. Visst pappa? Absolut. Det var good idea. Nu så äter vi lite vattenmelon. Innan vi ska få iväg med båten. Så, Och jag måste visa vad vi köpte igår. Och det här är dessutom min outfit. Det är ett par biker shorts från NAK, det är en sån här topp från Gina, sen så ska jag ha en vit skjorta, strandväska och mina Adidas flipflops. Men se, den här köpte vi för 1,50 på Kappahl. Riktigt nice. Och så det är skit varmt idag. Alltså det är typ 30 grader, så man typ dör av värme. Så här. På det outfiten. Ja. Var har vi våra drickor? I kylskåpet. De här vi shoppade igår. Där. Okej, nu syns det typ ont, men där förbi på grejs, ja bra, den är helt borta. Men ja, nu har vi i alla fall fått maten. Det har vi fått om, ja, jag tog en schnitzel med pommes och sånt där. Och det är riktigt fin view. Mamma. Pappa. Jo, man måste då. Någon gång hade det varit bara på andra sidan och inte här liksom. Att man får i ansiktet. Ja. Där har vi svanar och svanungar. Där kanske man ser. Ja, nej men jag kan nog komma med. Vad heter det? Nu har vi kommit hem med båten. Eller har jag hem? Nu är vi här vid min farbror. Och nu är frågan om vi ska hämta superberedaren hit eller inte. Ja, jag är ganska trött. Jag typ somnar på båten. Juhu! Nu har farsan kommit med suppen. Jag och morsan har haft en liten photoshoot på mig då. Och nu ska vi suppa. Man ser ju... Kör till sidan! Kör till sidan! Det blir bara mot suppen. Oj! Ska jag se om jag kommer upp den då? Ja, det är säkert en konst också. Nej, det är en konst. Är det fast kedjan? Ja, man kan sitta där också. Man har ju lite ändå hum om hur man ska göra. Jag ser inga andra glasögon. Simmar över ett rådjur? Jo! Ett älg! Ja, där borta ser du där vi... På 17! Jag tyckte nog att jag var i vattnet. Det kommer nog upp en till. Och sen så när man lagar dem.
passar det. Nu är det väldigt sent och vi har varit här ett tag och sådär. Men det börjar bli lite kyligare, men alltså jag menar man kan ännu ha på sig sånt här. Så so that's very cool. Jag visste bara få. Ja, men jag menar. Okej, god morgon. God morgon hörni. Nu är det den 17 juli och ja, det är vår sista dag på Åland. Very sad. För vi ska fara i natt klockan 2:30. Så ska vi fara tillbaks mot fasta Finland. Så yes, för att på måndag så ska jag fara till Helsingfors med Jona. Så yes, men det kommer hända mycket nu. Kommer 24 timmar, alltså, eller nej, inne just. Men sen när vi far, då kommer det hända mycket kommande 24 timmarna. För då kommer jag på de 24 timmarna vara på Åland. Hela vägen från Åbo till Kristinestad, var där på marknad. Sen kommer jag få hem. Sen kommer jag få till Jakobstad. Och sen så kommer jag hinna ner till Helsingfors igen. Så allt det kommer jag hinna på 24 timmar. Så ja, men det blir väldigt, väldigt kul. Men nu så är klockan 11, jag är i frukost och sådär. Och nu så ska jag fara ut och sola det sista. Men jag har fått ändå färg, så det är very nice. Man ser som, ja, ni ser armhålan. Alltså, det är väldigt vitt där i jämförelse. Okej, så där jag hörni, nu är jag klar. Alltså, klockan är 6 nu, jag har typ inte filmat någonting. Men det jag har gjort är att jag har solat hela dagen. Och sen så åt vi, och så har jag solat lite till och liksom läst på samhällslära, för jag är ju studenten sen nu i hösten. Ganska sjukt, och jag har inte riktigt varit så bra på att öva. Eller jag har ju jobbat nu då. Första månaden. Jag hade sommarlov. Så jag blev klar typ, vad var det, 9 juli. Så det är inte så länge sedan. Jag har ju haft nu ledigt typ en vecka. Ja, en vecka har jag bara haft sommarlov. Oj. När jag då, då är det inte så mycket mitt fel. Men ja, i alla fall jag skulle ha kunnat gjort också när jag jobbade. Men det blev så mycket. Det var så långa dagar och sådär. Men nu har jag övat samhällslära, så att en liten bit, alltså jag ska försöka nästa vecka i alla fall mer. Ja, och få se nu om jag jobbar någonting mer. Jag vet inte om jag ska göra det, för jag måste ju verkligen öva. Men samtidigt så har jag ändå sammanfatta under när jag gick i skolan och när jag hade de här kurserna. Så på så sätt har jag gjort en sån extrem fördel för mig att jag sammanfattar hela boken färdigt. Så jag har gjort liksom allt det viktiga på 30 sidor typ, kanske 40 sidor per bok. Åh, jag måste få vässa, för jag kan inte. Okej, I'm back. Jag vet inte riktigt vad jag... Ja, jag talar nu om skola och sådär. Men vi ska se nu. Jag hinner nog sånt i livet. Alltså, jag har inte alls övat någon mycket den här veckan på Holland. Jag trodde att jag skulle ha mycket mer tid än vad jag hade. Men vi hittar ju på en massa saker. Och dagarna går nog jättefort och sådär. Och det har varit så extremt varmt. Så jag har inte kunnat sola och läsa samtidigt. Men nu, sista två dagarna, har jag nog gjort det. Matare, att ha dödat fiolen och sånt där kanske. Snackar han om va? Okej, nu är jag duschat. Och har packat. Så this is min packning. Nu just. Och ja, det här rummet är djungel. Vi gjorde ju om det när jag var yngre. Så yes, men nu håller vi på och packar och sådär. Och famo och faffa var också hit en sväng. Och åt lite glass med oss och sådär. Och så sa vi hej då. Ja, för vi ska ju få nu då på natten. Men ja. Så nu är klockan typ 9 någonting. Jag vet inte hur mycket jag kommer få sovt. Men ja, jag har plockat fram här vad jag ska på mig. För att vi ska inte ha någon hytt. Utan vi ska nu bara sova typ vid något bord där. Eller något sånt där. Men alltså den där resan är typ 3-4 timmar. Det kommer inte vara något problem. Så det blir bara kul. Jag har alltså... Jag filmar ganska dåligt idag. Men det har ju inte hänt som sådär jättemycket. Men ja, jag tror att vi syns nästa gång. Kanske sen när vi ska far. Eller jag ska kanske göra hotdogs snart.
får se.